Hoj hoj vänner, det är jag igen, Runar. Ni kanske undrar det här med Runar och det här, men det är nämligen så att jag såg en tv-serie förut som jag följde som heter Hallå Hallå Hemliga Armén. Där en kaféägare, René, som då var i motståndsrörelsen under kriget, och där hade de en gestalt som heter Leclerc. Han var en mästare i förklädnad. Nu vill jag inte säga att jag förklädde mig mycket, men det gjorde inte han heller. Han tog på sig en basker och så kom han in på kaféet. It's I, Leclerc. Därifrån så kommer det. Vad är jag idag då? Jo, jag är vid nedanför gamla banan. Kvarteret heter ju Stenbrottet. Och det förstår man när man då tittar på det här. Det här är alltså typiskt hur det såg ut när det var ett stenbrott. Raka, fina kanter här. Har de då tagit byggmaterial eller byggstenar till någonting. Vad vet jag inte riktigt. Det finns ett till ute vid Ekdalen och ner mot Kvarnbol. Och där vet jag att där togs det sten till byggnationen utav Ekebyholms slott. Så där, dit fraktade de stenarna då. Här är också en plats som jag var mycket när jag var ung. När jag gick i skolan. På vintrarna var jag och en klasskamrat hit och klättrade då i det här stenbrottet. Och det var ju innan nya banan byggdes, eller gamla banan ska man säga, byggdes. Och då var det snötäckt överallt och sen var det då håligheter som man då trampade ner i och sjönk ner ganska långt. Det var jättespännande tyckte man då. Med lite vett i huvudet som man har fått typ 50-55 år senare så inser man ju att man kunde ju göra illa sig ganska rejält när man sjönk ner där av benbrott och allt möjligt. Men kul var det i alla fall. Man fördrev tiden, var upp hit på lunchraster och gick runt här och ramlade ner i håligheter. Kom tillbaka till skolan dynsur. Så kul hade man då. Ja, då är jag vid skolvägen 15 igen här, där jag passerade igår. Den så kallade Rimbolivsbacken. Det här var då Rimbolivs livsmedelsbutiken. Hit gick man från skolan. Köpte 25 öres toj, 5 öres kola och vaniljpuck. Världens godaste glass än idag, fast den finns inte tyvärr. Så här var man ofta och så gick man då uppåt förbi. Förbi den där granhäcken upp och sen har man då kvarteret Stenbrottet längst upp där. Och åt andra hållet då så är ju då förstås Rimbo skola. Ja, då har jag kommit till Bålbrotorp. Som ni ser så var det inte så öde som både jag och Daniel trodde. Utan jag vill inte gå in längre där. Det löser det fönster där också. Så. Men så ser det ut i alla fall. De här ligger längs eljespåret kan man säga. Bålbrotorp 2 heter tydligen de här fastigheten eller adressen. Fortsätter man här så kommer man ut till Kvarnbo. Men som sagt, det är ganska nyligen kört här. Alltså. Jag tar mig tillbaka igen. En liten promenad i alla fall. Från en tid som jag körde, eller var brevbärare och körde här ute, så frös jag alltid när jag kom ut på det här området. Byggvägen. Kan inte förstå varför. Jag trodde det berodde på att jag hade kört så pass länge ute bland villorna och att jag började bli kall. Men sen tog jag med mig en termometer och mätte faktiskt temperaturen och här inne var det konstant mellan 4 och 6 grader svalare.
mot vad det var ute på Nibblavägen som jag snart kommer till. 5,5 minus visar den för tillfället här. Jag ska se när jag kommer ut på Nibblavägen vad som visas. Jag skulle tro att även idag så är det nog lite mildare där ute, även om det är rätt så kallt för övrigt. Men det är rätt lagom med 5 grader kallt. Det är faktiskt rätt bra när det ändå är vinter så att säga. Grader var det svalare ändå just där. Det är också lite sumpmark eller myr mot, eller sumpmark har det väl varit en gång i tiden. Och så kom jag då in på Nibblavägen. Gör en U-sväng. Indianbacken alltså, den ligger här framme på höger sida. Nu ser ni Indianbacken rakt fram där. Och bakom den där kullen då så ligger Ronesvägen. Så där, vet ni vad det ligger också? Ni som funderade förut.